Hej hej och välkomna till Euro Truck Simulator 2. Det här är avsnitt nummer 128. Yes, nu är det en vecka sedan vi lämnade Euro Truck senast. Då i Växjö. Jag har fortfarande inte riktigt lärt mig hur man säger det där namnet, men det går nog bra. Den här veckan ska vi då ge oss iväg ut från Växjö. Ifall ni inte såg förra avsnittet så kan jag tala om att ni ser att vi har mycket pengar. Var har vi pengar? Där har vi pengar. 92 000. Jag tror att det kan räcka till att köpa en lastbil. Men klockan är fredag. Klockan är fredag. Det är fredag. Klockan är 1.57 så vi väntar tills klockan blir 8. Vi vill inte flytta fram den i onödan. Så vi ger oss iväg på en resa istället. Vi ska från Växjö, vi ska hålla oss inom Sveriges gränser. Jag har valt resa, typ. Stockholm var där. Kristiansand var i Norge. Vi ska... Var är Kristiansand? Där är Kristiansand. Vi ska till Karlskrona, däremot. Så blir det en ny stad som vi inte har besökt. Så det här blir intressant. Kan jag prata ordentligt? En nattkörning. Den här gången kanske det går bättre. Eller ja, det gick ju bra i fredags också. Fast det var fredagen den 13. Så vi hoppas att det går bra idag också när det är fredagen den 20. Trevlig fredag på er, gott folk och kära vänner. Allting. Det är en brådskande leverans. Var? Där. 480 hästkrafter. Och det här är... Stor är någonstans. Hur mycket? Oj, förlåt. Jag har just ätit. 21 ton. Så. Det hörs inte mycket av motorn. Därför trodde jag inte att den var på. Så. Vi ger oss iväg helt enkelt. Nej, just det. Vi ska kolla. Vi ska åka så där, just precis. Sen till Karlskrona. Yes, i nästa avsnitt uppträder. Upptäcker vi Karlskrona lite mera. Det är en ganska kort tur det här. Så jag tror att den blir ganska lagom för ett avsnitt. Om det däremot hade varit någonting inom Växjö så... Alltså bara Växjö, så då tror jag nog att vi hade tagit en tur till. Men då den är så här pass lång ändå så. Försiktigt. Wow, gupp. Jag vill passa på nu att säga det innan jag glömmer det. Har du någonting planerat att göra nästa fredag? Eller, ja, du kan göra det när som helst egentligen. Har du ingenting annat så vill jag absolut att du tittar på min fredagsvideo. För att jag har redan spelat in den och... Ja, jag har aldrig varit så lycklig i hela mitt liv. Det är det enda jag kommer att säga. Om du vill förstå varför, titta in nästa veckas fredagsvideo. Jättebra video faktiskt. Jaha, det var enkelriktat. Det var ganska smalt. Men såklart då det är enkelriktat. Och vi kör för hårt också. För att det... Jag har aldrig varit så glad som när jag spelade in förra, eller nästa veckas fredagsvideo. Vad invecklat det var att säga. Det var en utmaning i sig. Så jag hoppas verkligen att du tittar in den videon. För att jag är jättestolt över den. Nog. Jag ska inte prata mer om det för att då kanske jag avslöjar någonting om vad som händer i den. Och det vill jag inte göra. Utan jag vill att ni ska vänta tills på fredag och se själva. Men jag är jättestolt och jätteglad och jättelycklig i alla fall. Det kan jag säga. Nu ska vi prata om någonting helt annat. Nämligen att det snart är maj kan vi prata om. Kan ni tänka er, snart har våren försvunnit. Maj kan man väl egentligen, eller är det juni först som räknas som sommarmånad? Maj är sån där vårmånad ännu. Är det... Vänta nu. December, januari, februari. Är det vintermånader? Och sen har vi mars, april, maj.
Oj, vi kör för hårt. Mars, april, maj är vår månader. Och så har vi juni, juli, augusti. Är det då sommar? Och sen så är det september, oktober, november som är höst. Är det så kanske? Jag vet inte. Det låter ganska vettigt, fast det var jag som sa det. Men ja. Det innebär att jag snart har gått... Det att det är snart är maj innebär att snart har jag gått... Vi kan släcka lamporna egentligen. Hellyset i alla fall. Det innebär att jag snart har gått mitt första år i gymnasiet. Tjoho, jag har överlevt. Ja, jag vet inte, men jag hoppas i alla fall. För den här videon spelas in ganska mycket före maj, kan jag ta dem för er. Redan under sportlovet faktiskt. Så spelas den här videon in. Så jag kan inte riktigt uttrycka mig om huruvida jag lever i maj, men vi hoppas ju det. Det är onödigt att gå och hoppas på någonting annat. 70 får man köra. Då kan vi göra det också. Inte något snabbare, utan 70 räcker gott och väl. När ska vi vara framme förresten? Kan någon ta dem för oss? 5.53. Vi hinner, tror jag. Ganska bra. 5.53. Jo, tror jag. Det är backningen som det kan börja knida i lite. Med knida eller gnida i så betyder det alltså som att det kan bli stressigt att backa. Och jag är inte bra på att backa. Det har ni redan sett om ni tittade på förra veckans avsnitt. Sen kan jag också prata lite om det här med mitt spelschema. Det är ju lite... Alltså jag måste ju helt klart erkänna det. Det är ganska konstigt och ganska invecklat att försöka sprida ut av... Wow, polis. Hejsan, hejsan, polis. Ganska svårt då man bara laddar upp två videor i veckan att försöka ladda alltså som upp med jämna mellanrum varje spel så att det kommer som till exempel nu. Jag kan ju inte ladda upp Euro Truck varje fredag till exempel, för då blir det ju som varannan video är Euro Truck. Skulle jag ha gjort så att jag hade spelat i, eller laddat upp videor varje dag, så hade jag kunnat ha ett rullande schema. Så att det hade varit Euro Truck på till exempel tisdag och fredag och så någonting annat någon annan dag. Men nu då jag har ett sånt här schema så måste jag... För jag vill ju variera mig också. Jag tyckte faktiskt att det blev lite tråkigt med... När jag laddade upp 5 avsnitt av ett spel och sen ett annat spel. Bara en gång. Det tyckte jag var ganska tråkigt, så därför så bestämmer jag mig för att göra så här nu och försöka variera mig ganska mycket. Så därför kanske man blir ganska konfust av att veta när kommer ju nu nästa avsnitt. Och nu kan jag ju inte riktigt avslöja det heller, för att det kan hända att jag ändrar mig tills jag spelar in avsnitt 129 av Euro Truck. Så jag kan inte säga detta nu när det blir heller. För att det är inte bestämt. Det kan ändras. Men det är för variationen som jag försöker spela in ganska mycket olika spel. Ni har ju sett till exempel... Ni har sett Euro Truck, ni har sett Minecraft Bed Wars, ni har sett Minecraft Bingo. Ni har sett Minecraft Lucky Islands, ni har sett... Rickeboy testar har ni sett 2 avsnitt av. Vad har ni sett mer då? Ja, men det är väl i stort sett det som ni har sett. Så jag försöker att variera ganska mycket nog. Och nu är det kanske någon som funderar på att jag ska köpa... Ska du åka eller ska jag åka? Jag åker. Någon som kanske vill att jag ska köpa ett nytt spel, men... Nah, jag känner inte riktigt för att köpa något nytt spel, för jag... Jag vet... Okej, nu kan jag inte... Oj, förlåt, jag puffar på mikrofon. Ja, vi hinner. Lugna dig. Stressa inte oss. Wow. Hallå? Åk. Då. Ja, alltså... Det är någon som vill att jag ska köpa ett nytt spel. Men jag känner att jag inte behöver det just nu, för att... Okej, jag kan inte skylla på att jag har dålig dator, för nu har jag en bra dator. Det såg ni ju till exempel när jag testade Grand Theft Auto. Min dator klarar av Grand Theft Auto. Gott och väl.
Så, och det är ju ett ganska krävande spel egentligen. Så det borde inte vara något större problem att köra egentligen vad jag vill. Men det är bara det där med intresse att faktiskt... Då jag köper ett spel så vill jag ju köra flera än ett avsnitt om man säger så. Så jag köper ju inte ett spel bara för att... Ja men det här kan vi testa på min kanal och se hur det går. Utan då vill jag faktiskt... Måste ju vara... vad heter det på svenska nu? Riktigt... Hjärtligt intresserad, heter det så? Det ska komma från hjärtat intresset också. Och inte bara för vad som går på kanalen. Och det kanske ni har märkt egentligen också, jag vet inte. För jag spelar ju in nu allting före jag börjar släppa videor. Så jag vet inte hur de välkomnas och tas emot på kanalen. Så därför spelar jag in vad jag tror på basis av vad jag har laddat upp tidigare. Jag förstås Bingo och Lucky Island så har jag ju aldrig laddat upp. Så det vet jag inte hur det kommer att mottas. Men alla andra videor har jag ju laddat upp tidigare. Alltså som avsnitt av till exempel Bed Wars. Ett avsnitt som jag tyckte gick ganska bra. Så därför tänkte jag att vi kör lite Bed Wars nu också på vår content. Så jag har som försökt läsa statistik också. Lite att vad ni har velat se. Hur mycket och sånt. Eurotruck var det någon som tyckte att jag skulle kunna skära ner på. Och eller ta bort helt egentligen. Så vi gjorde en kompromiss med mig själv. Jag gillar ju Eurotruck av hela mitt hjärta. Men jag skar ner på antalet avsnitt. Så att... Jag kan inte tänka mig att ta bort Eurotruck helt från schemat. Hur skulle det vara fysiskt möjligt? Jag vet inte om jag någonsin sa det, men jag tänkte i alla fall medan jag körde Eurotruck tidigare att Det här blir en serie som det blir många avsnitt på. Flera hundra tänkte jag. Och det var för att jag hade sett en tysk youtuber faktiskt. Hubifan. Det sitter ihop. Hubifan. Alltså jag svär inte utan så heter han. Jag är dålig på tyska utav dem, men Hubifan kanske. Man kan söka upp honom själv om man vill. Jag har kollat på hans videor. Han har gjort över 500 Eurotruck-videor. Men då har han förstås delat upp en resa på flera avsnitt. Så det var så jag tänkte också att det här är ett kul spel och kanske jag också ska börja ladda upp så många avsnitt. Men jag tror, jag har inte varit inne och kollat på hans kanal på länge faktiskt. Men jag tror nästan att han har slutat ladda upp Eurotruck. Jag tror att han satsar på andra videor också. Vi ska se hur... Har vi det med... Oj, vilken kö. Nu blir det grönt. Nu får vi åka. Vi är strax framme i centrum av Karlskrona. Då är det bara den där backningen kvar. Den som jag undrar lite hur den ska gå. Fasar inför varje gång jag måste backa. Och det är ganska många gånger. Karlskrona är upptäckt. Tack. Wow, här var rondell. Ta det lugnt i rondell. Bromsa. Låt han åka. Du ska rakt fram. Så ja. Måste vara tyst så man kan koncentrera sig. Norrsken. Ska vi in dit? Det ska vi. Oh, hur går det? Det går bra. Det går bra. Det går bra. Wow. Så. Dit. Vart behöver du det? Så ja. Aha, den där kajen. Hur ska det här gå? Det kanske är ganska lätt egentligen. Vi ska se nu hur vi ska ställa till det bara. För att få det att flyta på smidigt. Jag tror att när man väl är framme så går tiden ganska sakta. Då man ska backa. Alltså som i spelet. För att de räknas som att man är framme.
vi se. Började likna någonting. Nu var klockan över fem, så nu tyckte de att man kunde... Åtminstone såg det ut som att de släckte lamporna. Utomhus. Såja. Snyggt! Jobb slutfört. Utmärkt. Tre levererad från Växjö till Karlskrona. 175 kilometer. 3 timmar och 12 minuter. 87,5 liter. Liter. 3645 euro har vi tjänat och 317 XP. Vi ska se hur det går för våra förare. Marianne kör Lyckstadskipar från Mannheim till Bergen. Vad heter han? Bob kör bränsletankarman från Mannheim till Bryssel. William kör metallavfall från Mannheim till Frankfurt am Main. Och Sofie kör takpannor från Mannheim till Metz. Det är bra. Vart ska vi ge oss av nästa gång? Vi är i Karlskrona. Västerås, var har vi? Där är Västerås. Kanske man ska till Västerås. Helsingborg är neråt, det är vi inte intresserade av. Linköping. Det finns starka kandidater. Kanske Linköping eller Västerås. Det får vi se i nästa avsnitt. Jag ska kolla upp, men det kan hända att jag inte säger när nästa avsnitt av Eurotruck blir. Nej, för det är inte bestämt riktigt. Det kan hända att jag ändrar mig. Men nästa avsnitt av Eurotruck tog det kommer upp, det kan jag väl säga i alla fall. Någon gång i maj tog det nog ett avsnitt av Eurotruck komma upp. Så att ja, nu får jag tacka så mycket för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en kommentar. Gilla, dela och prenumerera så kommer vi att ses igen. Ursäkta, tappar nästan rösten. Vi ses igen på tisdag klockan 14.00 i Sverige och 15.00 i Finland. Tack så mycket för idag. Hej då!